att några tuffa år, men jag är övertygad om att vi ser ett ljus i tunneln här. Och med fotbollens del så ser det bra ut. Sen så är det vi ser att det ska bli bättre då, på intäktssidan till exempel. Hur länge till kan Svenska fotbollsförbundet hålla ut, tror du? Men i Europa så är det majoritet. Man har sig 48 då i kört, eller? Ja, då är det tuffare. Det finns ju då enstaka spelare. Efter ett väl genomfört första set, vi har inte sett det helt och hållet, men han vann det där 11-7 gånger. Det är skön start för mig i alla fall. Ja, jättebra.
De lyser. Ja, men kör inte på vägen då. Right. Yeah.